sitter jag här och ska testa den nya videokameran mitt. TV-cam. Och se om jag får något upptag här. Jag hör nu lyden här i öreklockan i mina. Men vad som ellers sker, det är inte gott att se. Nu tar jag bara ett sånt enkelt upptag för att testa och se om det blir bra detta här. Jag sitter ju för svitt som själv och har kameran rätt för mig. Men bara för att se om jag får något upptag. Så väl, detta var en liten test som jag ser rätt in i kameran eller i det lyset där och ser rätt fram, så ska vi se om det går bra. Yes, det var en test det här.